Jag sitter just här med Ivan Lapanje. Tjena. Vet ni inte vem han är? Han är alltså Creeper-proffs, viktig som satan. Jag har mött honom. Jag har bara mött på en gång. Ja. Innan. Det blev krossat. Ja, men nu är det nytt spel, nytt kapitel. Precis, Creeper 18 ska vi spela. Så! Vi snackade om att det skulle ha någon hake, men det är alltså min tredje match någonsin på sitt avgång. Så jag får lite test på det alltså. Vi kör. Vi gör det. Då kör vi lite. Jag kör på nytt Brasil. Ja fan, det är så. Ja men jag kör också landslag. Jag tror att det är trevligt, det är ganska rörigt. Vi är alltså på Capture Event och det är extremt lökigt här inne. Jag bara känner alltså den underbara doften av svett. Ska jag med lite tills imorgon eller? Eller är du klar? Strax. Kan gå och äta lite middag? Ja, du hinner. Ja, det gör jag. Och du sitter där ner. Jag sitter där och bara tänker. Lycka till! Lycka till med. Det vore för jävla roligt om jag satt här nu och vann. Det hade alltså, inte varit klokt. Nej, då trycker jag på delete där borta. Ja. Det blir ingen video. Nej. Ska vi köra seriöst eller ska vi liksom... Det ser fin ut. Nej. Alltså det är... Jag kör inte seriöst. Inte? Så, du vet, förlorar jag så finns det ju alltid en och annan bortplan. Men när kameran är lite suspekt, ska vi inte... Är det fel på kameran här? Nej, men... Jag vill kolla på kameran. Det här är riktigt underbart. Här blir du stressad. Ja, eller är du riktigt tidig? Bort med den. Och vad händer? Skjut! Hur känns det, Ivan? Alltså, jag känner mig på bortaplan. Väldigt obekväm. Är det bra? Nej. Nej. Flipperspel. Varför tryckte jag bort honom på öra? Det är Håkan, men ingen bryr sig om att gå in ändå. Men det är inte fint. Nej, det är inte samma. Det är inte fint. Det är sjätte. Ställer det igen. Håll på. Nej. Alltså det var ryss först. Då är det ju Yashin i så. Just det, är ingen fint. Det här var ju fint. Oj, oj, oj. Han är offside. Nej, det här känns faktiskt obekvämt alltså. Ni gör det? Ja, riktigt obekvämt. För det känns lite som så här, jag har ju inget att förlora på detta. Nej. Men det har du. Ja, det har jag. Hela mitt rykte. Ja. Ivan! Ivan! Nej. Vad är detta för någonting? Nej, det här är inte bra. Det är inte bra. Nej, det känns... Så annorlunda. Det är ett fint mål faktiskt. Och nästa gång. Du är så nöjd nu. Jag är så nöjd nu. Vad fan, det är ju en merit. Det är merit. Ah, ja, men inte över än. Idag ska jag nämligen ta och köra Top 11. Så jag tänkte vi kör någonting annorlunda på kanalen. Mitt lag heter alltså Ulle FC. Ja, trestjärnigt lag. Så det är inte jättebra. Top 11 är ett kostnadsfritt spel som går att ladda ner till mobilen, till plattan, till paddan. Och du kan även spela det på datorn. Helt kostnadsfritt. Samt att du också kan ansluta via Facebook så att du kan möta dina kompisar helt enkelt. Som vi kan se här så har vi då alltså mitt lag som heter Ulle FC. Där är då olika kuppor, där är då ligan till exempel. Och som ni kan se här så ligger vi på 9:e plats, så det är inte jättebra va. Sen så har vi då också kuppor du kan spela. Som ni ser här så är du alltså tvungen att kvala dig in. Så du då kan, ja, köra finalen. Och som ni ser så är det olika belöningar, som nu 111 000 för om du då vinner finalen då helt enkelt. De har en ground du helt enkelt där du då kan styra hur du vill att allting ska, ja, hela din verksamhet ska se ut helt enkelt. Så om vi trycker här på stadion, då har vi då alltså min ja, vad ska man säga, där jag spelar mina matcher. Så det ser ungefär ut som det vore ett korpenlag som spelar där just nu. Men lita på mig, jag kommer vinna hela skiten. Jag har redan meckat lite här. Så om man trycker på seats till exempel, så kan man då alltså bygga. Så jag köpte då till mig alltså 600 platser. Men som ni ser så håller det på att byggas. Om 13 dagar så är det då alltså färdigt. Men som ni ser, vi kan även uppgradera
ja, hela arenan då. Mitt lag, det är väl inte mycket att hänga i alla granen, men jag kan visa er i alla fall. Som ni ser här nu så har vi då alltså våra spelare här. Och som ni ser så har vi alltså min målvakt 3 stjärnor. Som ni ser så har jag då alltså min egen spelare som då har 5 stjärnor. Det är ju min egna spelare, men du kan döpa dina spelare till vad som helst. Sergio Ramos. Då gör vi, och nu heter alltså min mittback Sergio Ramos. Så ni förstår lite, jag har även David Beckham och jag har då även Cristiano Ronaldo. Så ja, men det finns då också en marknad där du då alltså kan köpa olika spelare. Vi kan till exempel lägga ett bud på honom om du vill. Så bara för att jag ska visa er så kommer vi då alltså göra det. Så att vi lägger ett bud på honom och jag är högst budande, så vinner jag då den spelaren. Ni förstår. Man kan då även träna sina spelare. Om jag då vill att mina spelare ska bli bättre, så kan jag då alltså träna dem. Vi startar träningen och då kommer det alltså simuleras. Träning ger färdighet. Så att nu har vi tränat här lite grann och försökt uppgradera våra spelare. Så ja, min stil är då alltså hårt försvar. Tydligen. Så att ja, vi kör. Jag ska bjuda in honom nu. Jag skickar invite till dig, Dir. Och nu ska vi spela top 11. Ska vi ta en match mot Samme? Förlorar vi denna så är det inte bra alltså. Nu är det alltså match på G. Kom igen, tryck join match nu då. Alltså vi får inte förlora detta, detta funkar inte. Bra räddning där, bra. Samme har bollen hela tiden. Oj, bra. Kom igen, nu har vi bollen. Nu har vi bollen. Kom igen Ronaldo. Oj, jag gör mål, ja då. Ja då. Jag gör målet också. 1-0. Ja, vi måste vinna här. Our high pressing is paying off. Well done. Ja, det är bra. Aj. Så är Ronaldo. Ja, men 7 då. Ronaldo. Ja då. Ja då, vinst. Fanns det gid. Men i alla fall, vill ni ladda ner detta spelet så kommer jag ha en länk där nere i beskrivningen. Top 11, alla känner till det. Och som sagt, det är alltså helt kostnadsfritt. Det kostar ingenting och ni kan ladda ner det till mobil, till plattan och till datan. Det är bara att gå in på Top 11s hemsida, www.top11.com, och signa upp. Och ni kan då ansluta er med er Facebook och då samt möta era vänner. Kommer den högersidan. Som insida. Go! Oh, jag tror jag slog in. Continue. Kås! Kås, okej. Det är inte rejt här, men den är fin. Det är ändå. Det kommer. Ja, den är bra. Ja, den är bra. Det var coolt. Går den in? Det är helt sjukt. Fucking Vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag bara sitter och tittar på oss. Oj, oj, oj. Nej, det här går inte bra i alla fall. På båda sätt så känns det fel. För om vi nu ska sitta och vinna över England så känns det bara fel. Ja, men så är det alltså. Det är ett helt nytt spel. Ja. Det är ovant. Vem vet, jag kanske tar 40-40 i weekend innan. Jag tror det alltså. Ja, jag vet inte. Nej, det går inte snabbt. Jag ska få det fysiskt med. Vi ska tillbaka. Nej! Vi ska tillbaka! Där kommer den. Och den är fin. Den är riktigt fin. Där snackar vi tiki-taka, grabbar. Det är nu det skiter sig. Nu kommer comebacken. Det är nu det skiter sig. Åh nej! Icke fan! Oh, Icke fan! Icke fan! Van der Sar, the crime. Why do not... Han har blivit icon. Han har gått på den fortfarande med hålla flabben. Nej, jag vet inte. Aj, knallskott. Vad i helvete? Fuck. Det spelar så jävla te. Det är snyggt. Det är tiki-taka. Fan. Du kan tiki-taka. Känns sött. Det är 2-2. Det stämmer. Nej, jag gör inte det. Ja, bra. Ah, okej. Okay. Halvtid, 2-2. Mycket spännande. Dålig start, kom igång sen. Ja. Men det är fortfarande match alltså, 2-2. Det är det. Jag spelar bra. Ja, tack så. Jag tror Elite 1 inkommer igen. Ja, jag hoppar det. Det är ju fan. Det är det som är tanken på. Nu är vi alltså igång. Okej, Jag maskar den. Han var ett dåligt pass. Kolla Paulinho. Bilar. Inlägg.
Vad händer? Vad händer? Nej! Du slaktar mig! Hur är det inte Vi är tillbaka. Det går inte så bra för mig idag. All right. Jag hoppas det kommer. Det kanske det inte gjorde. Jag vet inte. Vi får kolla sen. Men jag gjorde alltså 3-2 på Ivan. Vi kollar reprisen här. Titta på detta. Vi går in hattrick. Ja då! Ja, nu känner han sig som hemma. Vad tråkigt! Så jävla tradigt! Det är den. Det är så vi jobbar, Olle. Men det är ju så. Du brukar göra den ofta att du fintar och går tillbaka. Du får läsa den, ja. Och så blir det tvärtom. Ja. Det är så jag tänkte. Jag tänkte att du kommer läsa den, ja. Så du är tvärtom. Ja. Det är mind games. Nej, den ska vi ha. Nej, Jesus. Nej! Nej, kom igen! Så jag börjar om igen. En. Då har vi den, då har jag så igen. Bra. Bra läst. Oj. Messi, kom igen nu. Varför sköt han så högt? Jag menar han skulle sköta lågt. Fasen! Du är livsfarlig. Oh. Jag får panik varje gång du kommer här i målet. Du vet vad som kommer skall. Kolla bort va? Nej, nu får det räcka. Nu får det räcka, Olle. Är du nervös? Nej, jag är arg. Nej, sånt William. Där vill jag inte se något av. Nu kommer Ville. William! William! Nej, kom igen, returen! Nej! Nej! Comebacken är real! Yes! Tyvärr. Det var roligt så länge det var. Du kunde haft en riktig titel alltså. Ja. Slår världsmästaren i FIFA. Ja. Puckar för incoming. Men! Nu är roliga slut. Det är inte över! Det är inte över! Jo, nu är det slut. Okej. Okay. Nu parkerar vi bussen här. Gör du ett mål till, då är det över. Jag vet när han stänger den. Hej! Jesus, Jesus! Den är bra! Åh! Han sköter sig! Vi har Jesus, Fadern, Sonen och den helige Ande. Han avgör. Nej! Jag är så nöjd, grabbar. Jag är så nöjd. Det här alltså kunde ställa riktigt illa för mig. Riktigt illa. Fast då, å andra sidan ska jag också vara nöjd. Alltså jag tror på riktigt att alltså, jag har nog tagit bort min YouTube-kanal. På riktigt alltså. Varför? Jag hade inte klart av det alltså. Klora mot Olle. Jag hade bara ett dåligt rykte där. Riktigt dåligt alltså. Men du får inte släppa in ett till för då blir det lite pinsamt. Jag är ju 6 på det senast. Det är därför vi gör ett till nu. Nej. Vad är det för dyrt? Here we go! Men alltså, Olle, ja? Är du, hur går det? Jag leder med 5-4. Nej, det är värsta drömmatchen. Ja. Alltså jag tror att det har varit alltså, noll målvaktsräddningar samma. Alltså inga räddningar alls. Allt går in. Allt går in. Det bara trycka på den här knäppen. Runt. Och det är, nu är det dramatiskt slut här. Ja, det är det. Ja, nu är det time waste. Nej, pappa! Tryck! Du måste in. Du måste ta bort nästa bollen. Du måste ta bollen. Ja, kom igen. Det finns man. Du har chans. Du har chans. Det finns hopp. Upp med allt det. Allting upp. Kom igen nu. Viktig nick, jätteviktig nick. Nej. Nej. Aj. Nu är det kört. Vi kör en till. Vart ligger de? Vi kör en till. Vi kör en till. Åh, vad tråkigt! Tennis i frågan. Det är så tråkigt. Det är så tråkigt. Tennis i frågan. Det är 6 minuter. Det är jämnt. Ivan säger som att pratar man med 8-0. Backhand. Forehand. Kör Nadal. Ja. Ja. Nej, jobbigt va? Ja.
ändå gjort 4 mål. Fy fan, det har bara hopp. Det har bara hopp. Fint ändå. Alltså jag säger att jag är stolt över den här killen. Alltså, spelar riktigt bra. Riktigt bra. Tack så mycket. Det kanske blir, det kanske blir mitt FIFA. Alltså ditt anfallsspel är, alltså jag skakar varje gång. Bara dra på långskott. Ja, det har skett så här. Grattis. Tack så mycket. Det var en bra rolig match. Ja, riktigt bra faktiskt. Mycket så, mål. Ja. Jag tycker, om vi säger så här. Ditt anfallsspel håller högklass i den här matchen. Ja. Mycket högklass. Ja. Ditt försvarsspel håller väldigt låg klass. Mindre bra klass. Mindre bra klass. Ja. Sen var det en liten kontrovers där med kameramannen. Ja. Som låg ner första halvlek. Ja. Och sen ställde han sig upp. Ja. Och då ändrade sig hela matchen. Ja, men du vet. Det är så. Så det är man kan ha domaren med sig, men ha kameramannen med sig. Det finns också. Men i alla fall, jag får tacka för att ni har kört på den här videon. Vi lärde inte att tacka Ivan för att du ville vara med. Vi kör en rematch på min kanal. Det gör vi. Så glöm inte att checka in Ivans kanal. Kommer ha en länk i den här beskrivningen. In och prenumerera på honom. Vi ses, allvar. Sjukt duktig kille. Så det finns inte mycket mer att säga. Ni får det gud. Nu är den här videon slut. Ha det så gott. Vi ses vid nästa bit. Vi ses. Aj, jävla vilken match du spelar. Ja. Som är typ 32 gud. Sen har jag SD-kortet med i den. Ja, testa det. Jag spelar ju fan fortfarande in. Nej, man.